Finns ni också? Va? Finns ni också? Jaha. På den tiden när vägarna var långa och byarna låg ensamma under bältet. Då vandrade ännu vår Herre mellan Lim och Svärsjö i långrock och blommig väst och gammeljärksmög i lipstickstången bakom herresknuten. På den tiden tändes ännu häxbålen på bergkladdarna lika förtärande som de onda tungor som tände. Men under vita kyrkovalv blommade den starka fromheten likt saftiga rosor. Från gård till gård vandrade kurbitsmålaren med herremanskick och penslar i hand. En dag i sin gråa ålderdom trädde han in under mitt tak, ställde kunden i vrån och sa: jag ska måla på din vägg ett minne från min ungdom, och allt dalfolkets tro ska jag måla det på. Och med skälvande gammelmans hand målade han sex tavlor. Men över dem alla skrev han med sinligt krus en rad i den gamla salmen: en väg som upp till himla bär.